Fernando här. Fan, det är måndag. Vlogg nummer två. Jag är sjuk. Eller man cold, som man säger. Så ja, men det är typ det jag gör idag. Bara tycker synd om mig själv lite. Har inte gjort så jävla mycket idag. Ringt en del. För det som jag håller på med, det är ju någonting som heter Fernando TV. Det är social medie-reporter till olika företag, event, konserter och sånt. Så det har jag gjort lite. Jag ringer tjej bara, hej, mitt namn är Fernando och jag undrar om jag skulle få kunna. Och sen så fattar de, vad fan är det med dig? Ring när du är liksom pigg. Så ja, så jag gjorde det. Eller jag kommer göra det. Så det är det jag tänker göra nu. Idlandsproblemet, vad man ska käka för någonting. Veckovlogg är det för övrigt. Så jag pallar inte, jag kommer inte göra massa vlogg-grejer varje dag, utan det är veckovlogg. Söndagar kommer jag lägga ut det. Så typ det är det jag kommer göra. Så ni kommer få följa min vecka. Hur det har varit, hur det är och allting. Och mina fel och mina brister och sånt. Så nu är det bara att sätta igång och äta. Varför gör man sig så jävla tönt? Det är bara såhär. Ping, ping, kommer den vara lite mer så. Ding, ding. Nu är det så inne igen. Pum, pum. Jag gör så här. Ja, ciao. Nu efter att ha duschat så sitter jag nu och kollar på vad jag ska skriva för skämt. Eller repar för vilka skämt som är roliga. Och det är lite som ett pussel. Liksom här. Och som sagt, alla som kör stand-up gör ju det. Liksom, så det är inget nytt till mig. Skillnaden bara att jag är lite bättre än de flesta. Men liksom det är typ, det ser ut så här. Ser ut som, det ser för jävligt ut. De flesta som kanske inte många har, det är det här att jag skriver på varje blad, jag ska bli bäst, jag ska bli bäst, jag ska bli bäst, jag ska bli bäst, jag ska bli bäst. Vad är vi här? Jag ska bli bäst, står det någonting här. Jag ska bli bäst. Bara för att hela tiden påminna om att jag ska bli bäst. Där, jag ska bli bäst. Och så kollar jag här, det står, man ser inte ett piss vad som står här. Men så kollar jag så här, okej, de här sakerna är jäkligt roliga, de tar jag med. De här sakerna är skitdåliga, de här tar jag med. De som är bra, där skriver jag en etta. Och de som är typ mindre bra, då skriver jag inget alls. Och sen så lägger jag upp det som en lista, liksom så här, vad ska jag snacka om till exempel. Så vad ska jag snacka om? Ja, jag ska snacka om 90-talet. Det var roligt. Jag ska snacka om fitta. Jag ska snacka om olika språk. Jag ska snacka om småbarnsmammor. Och så testar jag det på scenen. Och så får man se om det är bra eller inte. Vissa saker är roliga, vissa saker är skittråkiga. Och det som är bra, då lägger jag upp det i min greatest hits. Och så kör jag på min hel show som jag har då. Så det är det jag gör. Så ni får se mig på någon gång när jag kör stand-up. Jag kör fan överallt nästan. Men på Big Ben kör jag på. Jag kör på Mafia Comedy. Jag kör på mestadels så kör jag faktiskt på olika företagsgig. Så om ert företag vill ha liksom grym komiker och vill att betala för bra humor, så bara holla at your boy. Oop, onsdag. Och jag kan äntligen gå till jobbet, för man cold är borta. Dock så är det ett sånt här jäkla väder. Slask. Och då, eftersom det är slask, så tänkte jag så här. Jag kan ha på mig mina vita dojer, kan jag ha på mig. För det är normalt att ha något. Så jag tänkte att jag ska vara lite casual och ha på mig vita dojer. Kunde jag ha på mig vita brallor också, så kunde jag sitta ut och säga hej, kom och hjälp mig. Men alla barn i början. Dags att dra till jobbet. Yeah! Jobbet så brukar jag alltid ha med mig den här och skriva skämt i. Så till jobbet och från jobbet så tycker jag om att skriva skämt. Så får kolla mig om jag hittar på något bra skämt. Får se. Framme vid jobbet. Dessa underbara trappor. Varför det ser ut som det är mörkt? Fan, vilka jävla, varför har jag
jävla ljus på. Jag tar bort den sen. Då får den vara där. Jag orkar inte. Trappor. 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 Wow! Jobbet. Ska vi se. Blippen. Fan, ska vi se om hon är här. Ser det så här mörkt ut? Så. Ska vi se om hon är på jobbet. Åh, är på jobbet. Vi kök. Här ställer vi in några grejer. Okej. Framme!